som låter när jag äter. Bortförklarar jag. Plus att du gärna inte brukar tänna. Spela Junkie nu då. No. Fuck you, fuck you, fuck you. Och vem är det som spelar mig? Åh, mig. Ja, sist in i healer. Det är som det. Vad fan? Tog det efter förkörde så kommer andra picken. Ja. Too slow, motherfucker. Jag måste ändå säga att... Det var too slow när regeln var sist. Får det. Vad är tråkigast att spela då? Är det tank eller är det healer eller är det DPS eller... Så vet faktiskt inte. Vad var frågan? Vad som är tråkigast att spela? Healer eller defense hero eller... Genji. Han är ingen klass. Nej, jag tror faktiskt Hanzo är tråkigare person. Nej, men jag tycker Hanzo är ganska rolig faktiskt. Hanzo? Nej. Jo. Jag bestämmer att du tycker det. Jag tror att om du spelar om och är tråkig så kommer du bättre täppa den vet du inte gör något annat än bara så fyra skott konstant. Jag tror det, halva meter. Jag tror att mitt hat för Hanzo kan ha någonting med att göra att jag har 6%, nej 8% accuracy med honom. Paus. Varför du är så jävla dålig på att sikta? Hur inte du ta ut det och alla andra liksom? Ja, du fångar ju nästan så siktar du fan inte ens. De bara bombar i området de vet där fienden är. Det är som en derp i janklet. Skjuta Ipen, skjuta! Jag vill inte. Du vet vad jag jävlar vad jag missar. Kom inte in här. Nej, din vägg blockar ju mig, vad fan! Brush! Brush! Åh, nu är det lite HP! Det är skitspel. Åh, oh, snyggt! Hey. Du, jag sätter upp sköldgeneratorn, tror jag. Då kommer våran maid där och bara, ja men nu skapar ju ett safety cap för dem. Räcker det nog vid det nog? Alltså det är lite så jag tänker. Sen gör jag igen. Jag sätter sköldgeneratorn. Åh, oh, nob! Åh, oh, shit! He's no nob. Oh. Hur långt nådde den? Så. Den nådde rätt långt. Jag förstör alla mina turret! In i klimatet! Ja, men jag sitter i skit eller inne! Nej, jag är död. Ja, sluta dö då. Kan du dö då? Nej. Får man en random charger på sig som är tråkigt att man ändå gör. Typ. Ah, jag är ju alldeles själv här! Helvete. 25 meter lång liksom. Åh oh, jävlar! Oj! Oj, rest! Kom igen folk, jag säger att ni floppar dem. Han dödade min kollegenerator nu. Nej. Kollegenerator! Det gör det! Lucy är död. Ja men så blir det rest på alla med. Jag är på point dock men... Ja, det var lite samma. Jag kommer dö nu. Du kommer dö om du tar det sista, eller hur? Ah! Jag är på point! Nice. Nu dog jag. Jag lever fortfarande, kan vi göra någonting på point? Alla dog, jag backar. Tog alla. Backa, backa. Backa, backa. Oh. Aj, aj, aj. Vad gör de här? Apjävel. Oh, visa sitt hat, skulle jag säga. För våra svensk-amerikanska traditioner. Wow. Apjävel. Oh, den svenska välfärden är avskydd i resten av världen. Det är därför de vill utråna. Det verkar som att vi hoppar när det skjuter sig. Har vi en soldier som kan ta hand om aparna kommer, eller? Jibel? Jibel en soldier. Vi har en soldier, men inte en som kan ta hand om apan. Helvete. Jibel kan inte ta hand om apan. Jag fryser honom nu. Fryser som att du ens hinner det. Fan, jag tar mig honom snabbare än det med alla de här headshotsen. Mercy är död, jag har fast. Fuck me in, yeah. No thanks. I will fuck you in the ass. Jag sa inte ens ass, men... I will. Jag sa inte att det hade nått med ditt statement, det gör jag bara såhär. Så du vet vad som väntar, liksom. Jag tycker det är rättvist. När mitt prey anar vad som väntar honom. Det är inte mig i vårt förhållande. Lite så. Och mig är väl gullig, eller? Ja, tycker liten, jag. Liten kortväxt asiat. Finns det värre du kan hitta där, liksom?
Det finns ju dyra sådana med liksom. Varför hålla igen för när man går full out racist? Precis. Nu kommer Reinhardt till höger där. De har ingen apa längre faktiskt. Nej, Reinhardt. Så det är bra då, kanske med lite marksamma syfte nu då. Fan, tar han vägen? Ja, de kommer många från mitten, alla kan inte gå där. Åh, jag kom in på mitten. Jag har stått på vägen sedan. Sorry om Farah. Farah är typ död, Farah har typ ett liv. Åh, hon kommer dö. Åh nej! Åh, jag springer igenom draken. Släck i paus. Oj. Det är inte bra. Har ingen heal kvar i alla fall. Jag har resten redo om ni skulle dö där nu. Nej, jag dödar nästan förra. Ja, men det är lugnt, det här har vi. Det är fin att lära sig sikta om vi ska kunna dö. Jag tänkte inte resta dig bara, så det går ju inte. Vänta. Klart du ska. Vad sa du? Du siktar där bara, do you also wish to rest this guy? Och du bara, no. Resta alla. Förutom Marcus. Ja, tack. Ja. Yeah. Jag väljer ut specifika taget. That's how we roll. And how do you rock? I like to rock, but I don't wanna rock. Jag har mig ulti nu. Jag vet inte om de har fattat att jag har en sköldgenerator här fortfarande. Jag tror inte det. Jag tror inte det heller alltså. Man hade verkligen alltid i värde på sig dödare förut. Mm. Men var de på tok för att ta med suga på all istället. Klassiskt problem. Det är sug i kuk va? Ge mig kuken, jag ska suga här. Ta deras mercy, deras mercy. Mercy död. Tack för att jag springer för livet. Ah, vad gör du? Jag vill inte bli live! Det är inte men vad fan, jag vill inte dö! Paus. Vem är det som har let it go? Åh, jag hade han. Du får vara död där. Oj, jag hör han så höger. Han så. Payload. Åh, jag har inte så cool längre, Mercy. Payload. Oj, våran jeepen brinner. Jävlar. Det får vi se till att släcka. Släck mig! Någon som fixar det. Kan ingen svalka mig? Aj. Oj, satan. Det är tre pers här nere. Fyra pers. Jag spring tillbaks, jag är här! Fel mål! Mercy done. Soul är så snabb, du vet det. Bara två sekunder. Sorry, jag får vänta. Han vill inte vara hit, man vill inte vara trubbel för sin heal eller liksom. Ja, jag fick en hit på mig. There it go! Jag tycker ganska mycket om... Åh, oh, jävlar! Jag kan inte gå in i min is! Fuck! Åh... Oh. Nej, men fyfan vad tur hon har. Två i alla fall! Från höger! Åh, jag... jävlar vad jag dog! Ja, men det är lugnt, där har vi. De har stoppat den. Ja. De har fortfarande inte dödat min jävla... Oj! Kommer Reinhardt med. Jag skjuter på honom, Ville. Där är du, Ville. Jag healar. Ja. Men vad fan? Tack. Nej, skölden är så jävla god att springa bakom. Ja, speciellt här. Det som gjorde här. Ja, det är faktiskt sant att täcka upp hela det viktiga liksom. Är det våran? Ja. Kan hålla en ring, Exion. Många får han. Nej, noll. Åh, oh. Oh, de blockade bort mig. Oh. Råkar man bara en liten go-in. Deras Reinhardt är jättedåp. Eller vem är som har blivit dåp? De har ingen mercy så de kan inte resta. Höger. Jag splittar av dem här. Jag har resten redo. Oj. Ta henne. På point. Jaha, okej. To be. Kommer här till. Gå på henne. Jag glömmer. Oj, stress. Men lugnt, ta Sari här. Nice. Holy moly. Och jag var nära på att stänga ut henne.
tänkt ut hela vad som helst. Jobbigt läge, Reinhardt! Open the door! Open the door! Du bara, he's dead, he's dead. He's dead. Come on, man! Nu kommer en Mercy till höger. Och en Lucy. Och en massa andra jävlar med. De alla ner till höger. Nice, snyggt. Fy fan vad OP som heter det. Jag bara springer efter dem och de dör. Ja. Ja, det måste du. Kan jag göra med att du har en OP i mig med det? Ja. Det gäller faktiskt att du slår dem åt helvete. Nej, jag blev, vad heter det? Jag gick sönder när hennes mate gick sönder. Det här är ju sjukt. Men kolla! Alltså. Jag fan vad kul! Vad ska de göra då? Alla, nu är vi övermodiga. Nu är vi långt fram och försvarar. Det är det här som är förlust. Det är. Nu är vi katiga som fan. Nu var 40 grader kvar. Stoppar vi dem en gång så har vi vunnit. Ja, men backa för säkerhets skull. Ja. Det är inte... Vi bör inte gå dö. Spring jeepen. Spring. Jag blockar ju deras ingång eller utgång. Fan, om jag vill backa så kanske vi slutar brinna ju, Marcus. Ja. Nu kommer pushen då. Det är verkligen bättre för att vi slutar brinna. Reinhardt! Fuck you, Reinhardt! Ja! De dör! Dö inte, Ville! Dö inte! Save en älskar. Ett hoppe. Ja. De bara dör ju, dör och dör. Han är då ens. Jag vet inte. Är under oss här. Han är död. Dammit. Har man inte provat att leva någon gång? Prova att leva istället. Easy. Prova att leva. Fan vad jag körde. Jävlar. Är det här slaktade du på bra? Ja! Fydd! Kolla han nu. Jag bara vänsterklickar på dem. Wow. Amazing. How does he do it? Det är den riktiga frågan. Ja, där gjorde faktiskt en fin E också som ägde upp. Kolla, han var vänster. Det var ju någonting då. Oj. Medan du finishar alla andra skills. De bara smälter ju. Tack. Tack. Det gjorde vi fint.